Så jag har försenat den här videon för länge nu. Och idag ser jag... Det kommer bli idag jag ska spela in det. Okej? Montreal Canadiens spelare Billy Bell. Nu kör vi. William Edward Bell föddes i juni av 1891 10 i Lachine, Quebec. Det är suburb av Montreal. Och det är också där han död 3 juni 1952 vid 60 års ålder. Han spelade 4 säsonger i NHL, National Hockey Association, och 6 i National Hockey League för Montreal Wanderers, Montreal Canadiens och Ottawa Senators. Inte det här Ottawa Senators-laget vi har idag. Han också vunnit en Stanley Cup med Montreal Canadiens i 1924. Grattis till honom. Så jag ska se det just nu. Jag tittar på hans slutspelkarriär. 1912, 13, 21, 22, 22, 23, 23, 24. Spelade 10 matcherna totalt i slutspelet. Och han hade inget mål. Va? Mindblowing. Så jag ska se det. Och nu låt oss titta på hans ordinarie säsongkarriär. Han började hans karriär i 1909-10 säsongen med Montreal Bell Telephone i Montreal City Manufacturers Hockey League. I ett match spelade, ingen poäng. 1910-11 delade tid med Lachine Eagles och Montreal Ranger Rustlers. Ingen match spelade. Så nästa året 1911-12 med Montreal Canadiens helt enkelt. I Montreal City Hockey League. 4 matcher spelade, 3 mål, 3 poäng. Uh, 1912-13 delade tid med Montreal Stars och Montreal Dominion Bridge. Med Montreal Stars spelade han 7 matcher, 4 mål, 4 poäng. Montreal Dominion Bridge 8 matcher spelade, 4 mål, 4 poäng. Igen. Nästa året med Montreal Wanderers, NHA, National Hockey Association. 2 matcher spelade, 1 mål, 1 poäng. Han delade också tid med Montreal AAA, Montreal AAA i Montreal City Hockey League. 3 matcher spelade, ingen poäng. 1914-15 med Ottawa Senators. Inte det här Ottawa Senators-laget vi har idag. I NHL 11 matcher spelade, 1 mål, 1 poäng. 1915-16 med Montreal Wanderers.
22 matcher spelade, 8 mål, 2 assist, 10 poäng. Så han hade en först 2 assist i 15-16 säsongen. 1915. Nästa året med Montreal Wonders igen. 14 matcher spelade, 11 mål, inga assist, 11 poäng. Den här killen gillade att göra mål. Jag kan se det. Nästa året med Montreal Wonders i NHL. 2 matcher spelade, 1 mål, 1 poäng. Delade tid med Montreal Canadiens. 6 matcher spelade, ingen poäng. Ursäkta mig. Nästa året 18-19 med Montreal Canadiens. 1 match spelade, ingen poäng. Okej. 1920-21 4 matcher spelade, ingen poäng. Wow. Okej. 1921-22 han delade tid med Montreal Canadiens och Ottawa Senators. Med Montreal 6 matcher spelade, 1 mål, 1 poäng. Med Ottawa Senators 17 matcher spelade, 1 mål, 2 assist, 3 poäng. Okej. 1922-23 med Montreal 19 matcher spelade, ingen poäng. 23-24 11 matcher spelade med Montreal, ingen poäng. Och ingen poäng i slutspelet. Ingen poäng i slutspelet alls för Billy Bell. Okej. Så han kunde inte göra mål i slutspelet. Väl. Så vi lärde att den här killen gillade verkligen att göra mål. Och ger ingen assist. Bara 4 assist totalt karriär. Han var en packhag. Okej, så allihopa, det är allt för den här videon. Jag hoppas att du gillade det. Om du gör det och vill se mer, vänligen kolla på min spellistan om hockeyspelarna karriärvideorna. Och om du gillade dem, vänligen prenumerera på min kanal. Jag vill att nå 110 prenumeranter just nu. Det är mitt mål nu. Så om du kan prenumerera, det ska bli jättemycket uppskattat. Tack så mycket. God natt från Kanada.